Slottet, musikmyllan i Halmstad, kära Gyllene Tider promenadare. Det kom en oherrans massa band från Halmstad på 70-talet. Det var mycket symfonirock, det var mycket prog, det var mycket annat. Och så kom det svarta fåret från Harplinge, Åled och Simlångsdalen. Gyllene Tider. Vi var lite utanför, kan jag säga. Vi var inte helt älskade då av de andra. Det är min upplevelse, kan jag säga helt ärligt nu. Men vi gjorde ju bra låtar, så att det löste sig ändå.